Tja, som man sfifflar, nu ska jag öppna ännu mer packs. Det är typ tredje packöppningen på kort tid i alla fall. Och jag har släppt 100k pack. Och då kan man inte motstå. Och som ni ser nu är jag inne på mitt Road to Dortmund ack, men den serien har jag ju slutat med. Men jag ska öppna 6 stycken 100k pack, alltså på 3 olika account, för man har ju 2 på varje ack. Och vi drar väl in det första packet nu då, helt enkelt. 100k, alltså det är... Man måste få en bra, jag skippar alltså. Okej, okay. Gerard, Gomez, det är säkert Gomez som är den bästa, vad fan är högratad. Skit, rent ut sagt. Åh. Fy fan vad dåligt pack, det är bara quicksell, ja. Sämsta 100k-packet i världshistorien nästan skulle jag tro. Nu kör vi en... Noll... Kom igen, EA. Kom igen, EA. Kom igen. William. Benzema. Vi kan ta Benzema. Fan, går väl för någonting. William går väl också för någonting. Ingen mer. Oh ja! Yes! Yes, in form. Fan, vad nice. Trapp. Oj, han sög. Men fy fan, nice. Nu måste jag bara kolla så att det inte är någon mer. Bra här. Nej, men din form, det är bra, det är nice. Nu eftersom... Eller nej, det var inget. Vi drar över till nästa account och öppnar fler 100 kopax helt enkelt. Ja, då har vi kommit in på mitt andra account här. Fortfarande inte på mitt main account. Där öppnade jag packen sist. Kommer en EA. Jag ska kolla, jag ska få någon bra götse. Det är väl... Ja, inte jättebra. Naseri. Går för någonting Hulk. Neymar kanske kan finnas där i slutet. Det vore ju nice. Fast det gör han ju inte, så att... Det packet var ju inte jättebra, men... Jag har bara öppnat hälften av packen, så att jag har ju... Här blir det 3 till. Kom igen, EA. Nu kör vi en skippar. Jag vill ha någon bra. Kom igen, EA. Det är väl säkert Iguin som är bäst. Jag bläddrar till slutet. Jag kollar inte. Jag klickar ner dem här. Kalejon. Han. Drogba. Det är det sämsta fucking packen. Jag har dock transfer Torres, men den lär väl inte gå för någonting. Ska kolla. Jag skulle vilja ha Falcao. Den går för typ 2 miljoner, hans transfer. Och ja, de här packen var ju skit rent ut sagt, så att vi drar in i nästa... Till nästa account helt enkelt. Ja, då är vi inne på mitt main account, eller mitt riktiga account. Som ni ser, där finns det cash. Men, i alla fall, de sista packen kommer jag 9. Det är fan gått skit hittills. En inform och typ götse är väl det bästa jag fått egentligen. Kommer jag 9. Ge mig någon bra, snälla. Ashley Cole. Så det är så jävla dåliga pack. Var är min packlack någonstans? Var är min packlack? Vad skitpack det där. Innan vi kör sista packet får jag fan ta och köra ett sånt här alltså. För att typ värma upp. Eller vad man ska säga. Ja, det var ju sämsta packet. Men det var bara uppvärmning som sagt. Nu går vi in till det sista. Största packet. Kom igen, EA. Jag ska skippa det här packet. Skip. Okej, det ser inte bra ut hittills. Riktigt jävla skit ser det ut. Ja, Remy transferred. Remy transferred var den bästa jag fick. Så
jävla dåliga packåpning. Alltså fy fan vad dålig packåpning. De här packen är ju de sämsta 100k-packen jag någonsin fått alltså. Men bara för det så klipper jag lite nu när jag öppnar såna här. Jag öppnar de här till jag har 100k. Jag gör det för att jag vill ha någon bra liksom. Alltså det har gått så jävla dåligt. Typ en ny form är det bästa jag fått. Men som sagt, jag klipper de här packen nu också upp när jag har några sådana här. Kom igen nu då! Ge mig något bra, jag har bara fått skit. Hela allting har bara varit skit. Kom igen nu då! Ja. Det är skit det här med LA. Det här kanske går för någonting, men jag tror inte det. Om jag beatboxar kanske jag får någon bra, så vi kör det. Hitboxpacket funkade ju lite si så där. Och nej, jag gjorde inte seriöst om ni trodde det, för jag kan inte ens beatboxa och jag vill inte kunna det heller. Men alla bara, kom igen nu, ge mig bara något bra. Så får jag den här noben. Nu är det trumvirvel. Kom igen nu, Yoshida. Kom igen. Jävla fan, jalla. Aha, snälla EA. Nu då, kom igen El Sharavi. Ja, 4K, det är typ det bästa jag fått hittills. Min packåpning har ju inte varit bra. Jag har fått den i form. Typ det enda kul. Men nu är det i alla fall sista packet. Om jag får en form här, det får jag inte. Jag får till och med en bronsspelare i ett fucking silverpack. Åh ja, men i alla fall. Jag spenderade mycket pengar på det här. Och lämna en like för liksom 6 stycken 100k-pack. Det är inte alla som har råd med det. Eller vad fan snackar jag om? Lämna bara en like för en packåpning liksom. Kommentera vad ni tyckte, följ mig på allting sånt där och ja, ni vet hur det går till. Men i alla fall, vi hörs i nästa video helt enkelt. Hej då!